Havre är ett av våra mest näringsrika sädesslag och innehåller också mycket fibrer. Mathavre är en fullkornsprodukt från vårt närområde och vi använder den gärna som variation till ris, pasta och andra grynor som tillbehör till kött, fisk eller en härlig grönsaksgratäng. Den smakar utmärkt att koka och äta rätt upp och ner, men man kan också spetsa den med lite god ost och göra den lite krämig och len som i det här receptet. Till det här så behöver vi 3 dl mathavre, 1 dl keso, 1 dl riven ost. En mild hushållsost passar bra, men ta den du har hemma och tycker är god. 1 dl gräddfil, 1 matsked neutral olja som raps eller majsolja, salt och peppar. Koka mathavren enligt instruktionerna på paketet. Häll av eventuellt vatten från mathavren och blanda ner oljan i kastrullen med havren. Ställ tillbaka kastrullen på plattan och håll den på eftervärme eller möjligen på mycket svag värme. Tillsätt keso, gräddfil och ost och rör runt så att osten smälter och mathavren blir krämig och fin. Smaka av med salt och peppar.